Hjärtligt välkommen ska ni vara till den här unboxingen och framför mig har jag faktiskt Bree People och de kommer från ett företag som heter The Whale Miniatures och de här har jag fått utav faktiskt från skulptören Ramon Sotoprior och som ni ser från en hög nivå av detaljer. Det här är alltså smörblomma. Eller smörblom som man heter i senaste översättningen. Har en liknelse från filmen. Där har vi skärpan. Här kommer vi bröd och öl. Boink. Här har vi grindvakten från filmen. Det är ju perfekt om man tänker ett drivbord, naturligtvis. Och de här går att införskaffa, naturligtvis, från hemsidan. Jag kommer att stoppa in länken. Här är en utav människorna som finns på värdshuset, den stegande ponnyn. Tittar ni i filmen så kan ni faktiskt se figurerna där. Eller förlagorna. Och den här tycker jag är speciellt rolig. För er som har sett filmen så Peter Jackson gör en cameo när han kommer och äter en morot. Och det är skäggiga sluska typen och där har vi alltså moroten. Sådär. Fantastiskt roligt och Ramon är riktigt duktig skulptör. Han gör det här med små, han utgår från metall och sen så lägger han på green stuff och de här är ju gjutna i form då. Jag ska göra så här att jag kommer att sätta upp dem på baser och sen så kommer jag återkomma när de är målade. Så det här är alltså miniatyrer från The Whale Miniatures som också sponsrar SM i år. Så ta gärna en titt på deras häftiga figurer. Följ länken nedan i beskrivningen. Och likea deras sida. Och ja, supporta er hobby. Så då tackar jag för mig och på återseende.